Ni har säkert hört socialdemokrater säga att svaret är utbildning, utbildning, utbildning. Jag tycker det är en vågad idé från ett parti som har bidragit mer än något annat till att förstöra svenska skolsystemet. Ett skolsystem där det inte är självklart att läraren har en auktoritet och en stolthet över sitt yrke därför att han i klassrummet, han eller hon i klassrummet känner att de har redskap och verktyg att förmedla kunskap till alla elever. När man har förringat kunskapsuppdraget, satsat på flumpedagogik, trivselpedagogik framför prov, ordning och reda och kärnkunskaper. En socialdemokrati som inte har en kunskapspolitik och inte en jobbpolitik har självfallet inte heller en politik för rättvisa. Socialdemokraterna pratar om rättvisa i varje tal ni hör. Hur gick det med rättvisan när de styrde Sverige? Inkomstskillnaderna ökade, förmögenhetskoncentrationen förstärktes, välfärdsskillnaderna vidgades. Varför var det så? Om de nu ville så mycket med rättvisan, varför blev det ingenting? Jo, därför att de misslyckades med jobbpolitiken och misslyckades med kunskapspolitiken. Att skapa ett rättvist samhälle, det är att ge varje barn i skolan redskap att växa utifrån sin kraft. Det är att ge varje barn en god trygghet att stå på, så det inte behövs löneskillnader. Så att man vid arbetslöshet kan snabbt komma tillbaka och så att man har en trygghet i en föränderlig värld. Socialdemokraterna har misslyckats med rättvisepolitiken därför att de inte har någon jobbpolitik och därför att de inte har någon kunskapspolitik. Vår uppgift är att bygga det här samhället som präglas av sammanhållning genom kunskap, genom jobb, genom ansvarstagande. Det är vår gemensamma uppgift, vänner. Den yttersta frågan till väljarna på valdagen. Samma fråga i Västra Götaland som i riksdagsval, som i kommunalval. Som 2010, som 2014. Vad är det för samhälle vi vill ha? Vad är vårt löfte till väljarna? Det är tre ord. Ansvar, jobb, sammanhållning. Ansvar. Tar man inte ansvar för ekonomin? Man försätter sitt land i en grekisk, irländsk, portugisisk situation. Då hamnar allt annat åt sidan. Det ska ni komma ihåg när ni sitter i nämnder, styrelser, fullmäktigegrupper och ska fatta beslut. Vad är ansvarsfullt? Politik är ytterst ett ansvarsuppdrag. Ansvar för idag men också ansvar för imorgon. Ni är ansvarsbärare. Vi är ett ansvarsbärande parti. Ansvar är vårt löfte till väljarna. Jobb. Inte bara för att det ger skattepengar, de är viktiga. Inte bara för att det ger skattepengar, utan därför att jobb är någonting som har sån oerhört betydelse för människor. Man brukar ju skoja om svenskar att de presenterar sig själva och vem de är genom att berätta vad de jobbar med. Det ska vi vara stolta över. Det är en bra egenskap att vi har en lutheransk arbetsmoral som säger att man reser sig upp, man går till jobbet, man sätter sig i bilen, åker till jobbet, även de tunga dagarna. Och där vet vi att det här går skiljelinjen. Alla de ansvarsbärare vi har, sjuksköterskor, lärare, poliser, ingenjörer, arkitekter, alla de som bygger samhället, det är våra väljare. De vet att i det ögonblick de sätter sig i bilen, startar motorn och åker till jobbet, då kommer Socialdemokraternas skatter att slå till. Och vi ska stå upp för arbete därför att det är arbete åt alla och full sysselsättning som bygger ett bra samhälle. Det är vårt andra löfte till väljarna. Vår tredje uppgift är självklart sammanhållningen. Vad ska Sverige vara för ett land? Ett land med spänningar. Ett land som glider isär. Där grupper ställs mot grupper. Nej. Sverige ska vara ett land som håller ihop. Det här är inte en socialdemokratisk värdering. Det är en svensk värdering. Det är så Sverige alltid har varit och det är så Sverige alltid ska vara. Och ni har ett ansvar där. Vi har ett ansvar där. Tillsammans. Vi ska inte lägga någon ansträngning ogjord för att just med kunskap, just med jobb, just med utvecklingskraft bygga ett samhälle som hänger ihop. Det här är våra tre grundläggande uppgifter för de kommande åren. Ansvar, jobb, sammanhållning. Vi ska möta Socialdemokraterna och vinna valet 2014 därför att det behövs för Sverige, för ansvar, för jobb och för sammanhållning. Tillsammans ska vi klara det.